Utdrag ur Gripenklos trolldomskommission 1669. Den 10 juni. Malin i Lunden beskyllde Anna i Holta för att ut i en brok och katts liknelse kommit för att riva strupen ur Malins dotter. Och detsamma har hon en kort tid därefter även velat göra med hennes man Lars i Lunden. Vilket Malin sade hon har sagt till Anna, men hon vill inte stort hava henne därtill. Alltså blev remitterad till kyrkoherden herr Lars Perslatium här ute i staden, om man icke kunde förmå henne till någon bekännelse. Men han har icke lyckats, och istället svär hon och nekar sig icke vara skyldig ut i det som henne tillvidats. För ty resolverade rätten att Anna i Holta skulle av mästermannen försökas på vattnet, om hon där kunde utstå sitt prov. Den 22 juni 1669 blev Anna i Holta 3 gånger kastad i vattnet av bödeln, och hon kunde icke sjunka utan blev flytande som en svan. Den 4 juli 1669, som var om en söndag under högpredikan, har Anna i Holta förmedelst Satans ingivelse hängt sig själv i fängelset och bragt sig om livet. Jag heter Rosalind, det här är Siri och Alma, och vi arrangerar live-en som är ett live om den svenska häxprocessen under 1600-talet. Det är en berättelse om en helt vanlig by med helt vanliga människor och vad som händer med dem när avundsjuka, sorg, hat och rädslan för annorlunda blandas med masshysteri. Vi vill berätta historien om de riktiga människor som drabbades av häxprocessernas vansinne, kvinnorna som dog och männen som dömde. Livet äger rum i Berghem i Skillingaryd 27-30 september. Anmälan är öppen nu och kommer vara det fram till den 25 mars.